Du har äntligen blivit dags för dagens sommargäst som är skådespelerskan Rachel Molin. Välkommen hit. Tack. Välkommen. God morgon. Aktuell med ny reashow på Börsen, eller Intiman här i Stockholm i höst. Mm. Men vi tänkte att vi skulle börja med en fråga som ställer till alla såna gäster. Ja. Vem, ja, inte vem är Rachel Molin då, alla som gäster, men vem är Rachel Molin den här? Vi frågade mig. Ja. Det är en jättebra fråga. Ja, som jag ofta ställer till mig själv. Men då svarar jag utifrån dagsform. Det är väl bra. Då säger jag att jag är en väldigt trött men lycklig. Lycklig men trött kanske jag ska säga så. Tvåbarnsmamma. Ja. Bra. Ja. Ja. Som inte besväras av det dåliga vädret just nu. Inte alls. Nej. Tvärtom så tycker jag att det är lite, får man säga så, men jag tycker det är lite skönt. Mm. Jag tycker om att vara inne och vara. Jag tycker jag blir så. Det kan vara lite varmare kanske. Lite, för det är ju bara 10 grader, ja. Väl. Ja, lite mindre jackor kanske, men jag tycker om när det är lite så där växlande molnighet. Heter det väl, det här vädret kan man säga så. Och Anders är inte kvar i studion. Nej, Anders, ja, precis. Men det passar väl ganska bra då också, för att du är ju mitt inne i en ganska intensiv skrivarperiod nu då. Exakt, vi håller ju på och förbereder rea som har premiär 25 september på Intiman. Och då brukar vi sitta och spåna och sen så nu sitter jag och skriver på min kamera. Så att det är väldigt skönt. Det är exakt vad det är, man blir väldigt koncentrerad som sagt. Du, skådespelerska och imitatör och väldigt populär imitatör. Det är ju någonting vad jag upplever har slagit med dig de senaste åren. Mm. Vilken av dina karaktärer är det folk vill höra mest som du träffar på stan? Aha, vem är mest så poppis? Jag vet inte. Svår fråga och bra fråga, men jag kan ju själv tycka att det varit väldigt roligt att göra Lill-Babs här alltid. Ja, du är fantastisk på det. Alltså, jag älskar att vara här, att hon är. För hon är så. Men jag tror också att det är så svårt att inte älska Barbro själva. För att hon är så. Jag känner också att man blir väldigt skön av att göra Barbro. Är det inte så? Att livet blir lättare. Åh, jag älskar att vara här. Så att jag skulle nog... just den här kärleken som hon förmedlar är väldigt trevlig att gå in i själv. Ja. Tycker hon det också, eller? Jag vill tro det. Jag har faktiskt träffat henne och imiterat henne tillsammans med henne. Och det var väldigt kärt möte, så att jag vill tro att hon tycker om det. Men när man gör en person så pass liksom, ofta som det blir, bär du med dig liksom en liten bit av deras karaktär kanske vidare inte i livet på något sätt? Vi har faktiskt tänkt på det också, att vissa röster är ju så där som Barbro, att de är så sköna att gå in i så att det kan... Och vissa som nu gjorde vi när vi gjorde SNN här på den här kanalen, så var det ju Birgitta, att den här avspänningen jag tycker jag må gå till. Att jag drar så ofta till det där som är... Ja, lite så där. Att det är någon frihet i deras sätt att prata och deras kroppar som jag dras till och som dröjer sig kvar lite grann. Jag märkte att jag satt och kollade på soffan. Är det bussig att hämta fjärrkontrollen, Kalle? Att jag kunde liksom dröja mig kvar lite grann. Så att det kan vara så. Så det finns kanske inte likheter, men det finns vissa drag då som kanske återkommer till de du väljer att imitera? Ja, då, men eller? Faktiskt. Ja. Det är så att jag kan dras till det där avspända lite. Och också att rösten får en volym. Båda två, om vi tar de här två, Birgitta och Barbro, har ju väldigt... Alltså väldigt stora röster, mycket klang i sina röster. Och det är väldigt härligt att, eftersom jag själv tycker att jag pratar lite grann på mina stämband, så är det väldigt skönt att lägga bak rösten. Mm. Men en person som man då vill, alltså känner du direkt sådär att den där personen vill jag göra, vill jag kliva in i så att säga? Absolut. Du har aldrig fått kämpa dig in alltså rent viljemässigt i någon karaktär då? Det är ju lite svårare kanske. Eller det känns på direkten alltså att det där vill jag göra. Ja, det kan ju finnas röster som jag har olycklig kärlek till, absolut. Mm. Så är det ju. Man kan ju inte göra alla röster, för det ska ju vara att hitta sin röst i den andras röst. Som din röst tycker jag väldigt mycket. Ja, din röst är jättefin tycker jag. Du har jag nervös. Nej, men det är ju det jag har jobbat med mest här i livet. Det är min röst. Hur då? Ja. Berätta. Ja, men alltså jag har gått hos talpedagog så mycket. Ja, men mycket har ju varit skånskan. Men nu har jag bott i Stockholm i 20 år och jag blir liksom inte av.
av med den. Men skulle du bli av med den som det ska är så du inte bli. Nej, men det är många som önskar att det skulle bli det. Men, nej, det... men faktum är att när jag pluggade till journalist, det är ju över 20 år sedan nu, då var det inte alls speciellt välkommet att du hade dialekt. Jag pratar ju någon slags skånsk-småländska och du är mer alltså att det var så att jag vet, jag hade en kompis som hade uppenbara problem med det. Men nu är det ju helt annat. Nu ska, tack och lov tycker jag, att nu är det många röster som accepteras och dialoger, eller dialekter. Men så var det inte, för det är inte så länge sedan. Nej. Skönt. Nej, men du har så fin röst också att den är, förlåt, den är så... Min sambo säger att jag och Karolina Gynning, att vi låter väldigt, väldigt lika. Vi kommer från samma ort. Men vad är det för ort? Ja, det heter Skanör Falsterbo. Ja, och då är den speciell. Ja, det, för det, ja, det får liksom... man ju passa sig lite en man som jag har försökt imitera skånska. Att jag trodde att det bara var att göra så, men då är det nej. Det är därifrån och där, för att det är väldigt regionalt med skånskan. Ja. Lundensinskan är ju lite finare. Fast är det inte den lite mer så? Att man att man inte har inte så till exempel, och lite nasal. Men du har sån fin klang i din röst tycker jag. Ja, det var snällt sagt. Det var det men är det inte också så... Och du jobbar ju mycket med sport, tänker jag. Att du har som bad, du har också jättefin röst. Men vi pratade om mig sist när du var här. Så jag är fullkomligt lugn. Tar vi ja, du kan luta dig tillbaka. Nej, men jag tänker att du refererar sport. Du får som bärig röst då, tänker jag. Att man måste ju ändå komma ut. Ja, nej, men alltså, när jag är nog lite annorlunda när jag är med sporten än vad jag är här på Nyhetsmorgon. För det, jag tror det. Jag blir lite mer på och lite mer tryck i rösten. Och då kanske du jobbar med rösten så också. Så låter jag inte hemma. Nej. Som jag gör när jag är med sporten. Jag låter hemma som jag sitter här med Esma. Världs mest forcerade röst. Ja, nej, men vi gillar ju Susannes röst. Alltså. Det är skönt. Ja, vi gör ju det. Jag kanske ska imitera dig på rea. Ja, det får du gärna. Får vi se om du känner igen dig. Ja, men du, det här med då att det är så många som känner igen dig via imitationerna. Kan du också känna att du har faktiskt blivit erkänd för andra saker också. Du är en fantastisk skådis också. Och nej, men jag tycker bara det är roligt. Det är, jag tycker själv att det är spännande med imitationer. Så att det är inte rädd att det ska liksom ta över handen att du är rak eller imitatören? Utan... Nej. Så, nej. Jag tycker, nej, men jag gillar att imitera ju. Mm. Så att det nej. Jag tycker bara det är roligt. Har du alltid hållit på med det? Alltså, även i skolan sådär? Att ja, men faktiskt. Så har jag varit duktig på att imitera? Ja, men det vet jag inte. Duktig, det känner jag aldrig. Jag jobbar på, kämpar alltid med olika röster. Men jag har alltid älskat hur röster låter. Jag har varit väldigt förtjust i varför en röst är som den är. Och var den sitter i kroppen och klangfärg och sådär. Jag har lyssnat mycket och vissa röster är väldigt smittsamma som den här. Den är ju väldigt smittsam, att det är väldigt skönt att gå in och ur. Och dialekter kan ju också vara smittsamma. Skulle jag jobba med dig så kanske jag skulle börja prata som du. Hur ska man tolka när man blir imiterad av det? Ska man se det som en ära eller ska man se det som att man på något sätt sticker ut på något annat vänster? Ska man tycka det är jobbigt? Eller? Ja, men du kan tänka så här att jag tycker att om jag skulle imitera dig så får du tänka att ja, då har jag en rätt skön röst. Då är det någon som vill vara där i min röst. Har du träffat GV? Nej. Nej? Alltså, The True. Ja, The True. Ja. Ja, nej, det har jag inte gjort. Nej. Men jag beundrar honom mycket. Så att jag ser framtiden an. Det är bra. Ja, men jag tror ni kommer ses någon gång. Jag tror det. Ja. Men du, lycka till med skrivandet. Ja. Och det ska bli väldigt spännande att se. Du får komma tillbaka och berätta om rea när det är dags. Ja, precis. Ja. Och så kanske du är med på tån där. Nej, jag kommer ju få köpa biljetten och känner jag. Du får komma då första parkett. Tack så mycket, Rakel. Tack själv. Gör det här.